Vi är många som har sett Brené Brown och läst hennes böcker och tagit del av hennes forskning kring sårbarhet och mod och hur vi människor connectar med varandra, hur vi knyter an till varandra. Jag såg hennes TED-talk 2013 för första gången. Jag har tittat på det många gånger sedan dess. Och redan då så bloggade jag om 5 lärdomar för dig som är föreläsare kring det här temat med sårbarhet. Alltså inte om du föreläser om sårbarhet, men om du föreläser om vad som helst, så finns det lärdomar i Brené Browns forskning att ta till sig av i din roll som föreläsare. Sen är ju hennes forskning intressant för många, många fler aspekter av livet än just när du står på en talarscen. Men det här är mitt bidrag. 5 lärdomar för dig som föreläser när det gäller, utifrån Brené Browns forskning. För det första så säger Brené att sårbarhet är mod. Och det är verkligen också sant när du står på scen inför en publik. Om du kan våga visa, kanske om du är nervös, så kan det ändå hjälpa dig att knyta an bättre till din publik. Det är inte en signal om att du är svag. Det kan vara en signal om att du bara är mänsklig. Och det kan skapa en empati från lyssnarna gentemot dig som talare. Om du vågar visa att du är nervös. Det här kan också handla om att om du är rutinerad och du ser dig själv som en väldigt van föreläsare. Då skulle jag vilja utmana dig att släppa igenom lite mer av din personlighet. För ibland kan du hamna i ett läge där du liksom verkligen kliver in i en roll som föreläsare. Där du liksom tar på dig en rustning eller en kappa som är du som föreläsare. Och att du glömt bort lite grann hur du släpper fram mer av din personlighet. Hur kan du låta det synas om du är extra glad en dag? Hur kan du våga berätta om du är extra känslig för någonting en dag? Och ta med det i din talarroll. Sårbarhet är inte svaghet, det är mod. Och att ta med det i sin talarroll, det kan vara pricken över i-et. Det kan vända upp och ner på hela din föreläsarroll på ett positivt sätt. Du kan använda den här kraften i sårbarheten som föreläsare, men framförallt så tänker jag att den överhuvudtaget gör i våra möten med varandra på arbetsplatser, i föreningar och i politiken och företag lite schysstare och lite snällare om fler liksom vågar bli sedda på riktigt. Den andra lärdomen för dig som föreläsare, det är att Brené säger att anknytning är allt. Allt i våra liv bygger på att vi känner en stark connection eller anknytning, väljer jag att översätta det till. Samhörighet kanske man också skulle kunna säga. Eller tillhörighet. Allt bygger på det. Och så är det även på det lilla begränsade eller avgränsade situationen som är när du står på en scen och talar. För att ditt budskap ska nå fram så behöver du knyta an till din publik. Och det kan du göra på en mängd olika sätt som jag också har bloggat om och berättat om i filmer. Så leta upp de grejerna. Leta upp de filmerna eller blogginläggen på klarabesked.se så får du veta mer om hur du knyter an till dina lyssnare. En tredje lärdom, det handlar om kreativiteten. Brené pratar om att vi kan inte bedöva enskilda känslor och tro att vi behåller andra. Utan när vi håller på att bedöva vissa känslor, då bedövar vi allt. Även då vår kreativitet. Vi behöver vara sårbara för att också kunna vara kreativa. Och det är väldigt sorgligt om osäkerhet och rädsla för att misslyckas, för att göra misstag, för att inte leva upp till förväntningar, för att inte vara tillräckligt rolig eller rätt klädd. Om det gör att vi inte vågar visa oss sårbara i våra presentationer och föreläsningar. När det kanske är det som gör att din föreläsning kan faktiskt bli briljant. Så våga behålla de här kreativa idéerna. Humorn är som ett tydligt exempel. Om du är osäker på om det där skämtet verkligen kommer landa rätt, ja men då stryker du det förmodligen ur manus och sen så tar du det torra och säkra före det osäkra. Hur många gånger har du tänkt så?
Brené Brown säger också att vi bedövar våran sårbarhet genom att göra allt som är osäkert till säkert. Det är liksom så vi slipper känna sårbarheten. Och hon tar exempel från politiken där samtalet nu ungefär låter som I'm right, you're wrong, shut up. Och det här går tvärs emot ett retoriskt förhållningssätt i samtal där vi vill ha en dialog som utgår ifrån att någonting som jag står för kan faktiskt vara på ett annat vis. Och att våga ha den ingången i ett samtal. Det här finns det många verktyg för i retoriken för att kunna samtala på ett sånt sätt. Och med lite fler retoriska verktyg alla till mans, då skulle vi kunna ha bättre samtal, tror jag, både om religion, om politik, om klimatet, om värderingar, om alla möjliga saker där vi kan mötas och säga okej, nu förstår jag varför du tycker som du gör, även om jag fortfarande inte håller med, istället för att bara avfärda den andra sidan som idioter eller inkompetenta eller bara inte värd att ens lyssnas på. Den femte lärdomen för dig som föreläsare utifrån Brené Browns forskning, det är den enkla sanningen att du duger. Du är aldrig din presentation eller din prestation. Brenés forskning visar att de människorna som lever med en känsla av värde, det är de som också tror att de faktiskt är värda kärlek och tillhörighet. Och när du förstår att du duger, då kan du också släppa taget lite grann av de här prestationshetsen eller rädslan för att misslyckas och istället fokusera på att här står jag, där är mina lyssnare och nu vill jag prata med dem. Och slappna av i det och hitta en kontakt där som verkligen blir stark och minnesvärd för minnesvärd för de som lyssnar. Och om allt inte går klockrent i en föreläsning så behöver du inte sen kritisera dig själv stenhårt som att du själv är den som är misslyckad. Du kan absolut analysera och fundera på vad gick fel, vad kunde jag gjort bättre och ta lärdomar till nästa gång. Men du behöver inte ta det till ditt eget jag, utan avsluta alltid en sån reflektionsstund med att tänka i så fall på den sanningen att du duger. Ja, det här var fem lärdomar från Brené Browns forskning. Att sårbarhet är mod, så våga visa dig sårbar. Det här var fem lärdomar från Brené Browns forskning för dig som då är föreläsare och ska prata inför folk. Nummer ett, att sårbarhet är mod. Förstå det och våga visa dig själv sårbar ibland. För det andra, tillhörighet betyder allt. Så se till att knyta an till din publik på olika sätt. Tre, det här handlar om din kreativitet. Våga vara sårbar, för då kommer du också våga vara kreativ och testa de där idéerna som du längtar efter som kan göra din presentation till någonting fantastiskt. Fyra, våga ha fel. Ha det här retoriska förhållningssättet om att det kan vara på ett annat sätt. Då får du bättre samtal och kommer få mycket fler möten där du uppnår förståelse för ett helt annat perspektiv och livet blir rikare. Och nummer fem, du duger. Jag hoppas verkligen att du hittar ett sätt att landa i känslan av att du duger, så att hela ditt jag inte hänger på om du gör bra ifrån dig på nästa föreläsning eller presentation. Lycka till!